Ricas museum har en stor paleontologavdelning. Forskare kommer från hela världen för att undersöka fossiler och ben. Mums! Wow, de vet verkligen hur man håller en fest. Vad bra! Får se om de kan fixa käk också. Men ingen sa att man skulle vara uppklädd. Har jag tid att byta om? Typ den här snubben skulle vara ganska läbbig om det inte vore för hans speciella fysik. Surround-högtalare. De får bandet att låta som om de står mitt i rummet. Bienvenidos, amigos. Jag är museets kurator, Dr. Armando Guterres. Vem av er är Daphne? Det är jag. Er farbror ville att ni skulle se vår lilla dinosaurieutställning. Liten och liten. Om museet ska kunna överleva måste vi hitta på spännande saker som lockar yngre besökare. Ja, och det här är sak nummer ett. Åh, tjena hörni. Jo, det här är mannen bakom utställningen, museets arkeolog. Melbourne O'Reilly, wow! Jag såg dig på framsidan av illustrerade äventyr förra månaden när du fångade pirajer i Amazonas. Det var ingenting. Den här picknicken jämfört med att gräva fram dinosaurieben. Ja, de ser ju lite tunga ut. Jag hade tur som slapp ut ur djungeln levande. Vad menar du? Det sägs att en förbannelse vilar över benen. Att den som tar benen ska drabbas av dinosaurieandens hämnd. Men jag tog dem i alla fall. Och du överlevde? Jo, visst. Men det är lite svårt att förklara vad som brakade in i rummet när de höll på att sätta ihop det. Och efter 65 miljoner år är väl till och med dinosauriens ande utdöd? Bra käk, eller hur, Skog? Hålla! Bara lugna allihop, allt är under kontroll. Jag förmodar att det där var dinosauriens ande. Andar är något som idioter tror på. Dr. Gutierrez, är det okej om vi tar en närmare titt på ert museum? Självklart! Det här är Heather Lane, en utbytesstudent som är här för att visa er runt. Hejsan! Heather, kan du göra en specialrunda med våra speciella amigos här? Vårt museum är ett av ett fåtal som ställer ut riktiga månstenar. Så månen är alltså inte av grönmögelost? Och där borta har ni grävfarkosten som astronauterna använder för att få fram stenarna. Vad är beta? Andra bokstaven i det grekiska alfabetet. Det är farkostens smeknamn. Det är lättare än att säga biosonisk entomologiakkumulator. Det där lät som grekiska. Jag förmodar att ni hört talas om dinosauriens ande. Den verkar inte bry sig om att öppna dörrar. Min farbror sa att museet var byggt på en gammal gruva. Ja visst, det är en av våra populäraste utställningar. Den är här borta. Det här var en fungerande guldgruva tills för ungefär 75 år sedan. Sen täppte man igen alla sidotunnlar. Påminner lite grann om tunnelbanan, fast inte lika läbbig. Vad är det för ett ljud? Heather, detta är Dr. Guterres. Kan du återvända med våra gäster? Storskärmsföreställningen börjar alldeles strax. Då återvänder vi till ytan. Vi ska avsluta kvällen med en premiärvisning av en 3D-film på vår enorma storskärm. Och i publiken har vi Gigi Hakimoto som har regisserat dokumentären. Den är stor, den är läbbig, den sitter på ditt knä. JJ Hakimoto presenterar Gigantosaurus 3D. Och snart kommer G3D2. Paniken fortsätter. Och den här gången är det personligt. Reklamen är bäst av allt. Shh. Jösses! Det är så verkligt! Skojar du? Jag kan nästan känna hans ande direkt. Och han har visst glömt bort och borstat händerna.